På måndags eftermiddagen hittade polisen en kvinnokropp i området där den försvunna journalisten Kim Wall söks. Vi har nu varit där ute på stället och har på behörig vis säkrat denna kropp, detta liv, och det är en kvinna. Det är klart att polisen, liksom media och alla möjliga andra, spekulerar i om denna kvinnokropp, om det är Kim Wall. Det kan jag säga nu, det är allt för tidigt att säga något om. Vi vet det simpelthen inte. Och det är klart att lika snart vi får en identifikation om det kan vara Kim eller en annan, så vill vi självklart melda det ut. Polisen fortsätter att dyka i närområdet för att undersöka vidare. Tidigare under måndagen hävdes delar av sekretessen kring ubåtsfallet av Köpenhamns tingsrätt. Det efter uppgifter från åklagarmyndigheten och Madsens försvarsadvokat. Där framkommer det att Peter Madsen har erkänt att Kim Wall dog efter en olycka på ubåten och att han begravt kroppen till sjöss någonstans i Kögebukten där hans ubåt förliste. Han har påvirket. Idag är han ju lättad att de här upplysningarna äntligen är blivit frigivet, för han har ju önskat att de här upplysningarna kom ut till offentligheten och især till Kim Walls pårørende. Misstanken om att Madsen vållat Kim Walls död kvarstår. Han är fortsatt häktad för vållande till annans död under särskilt försvårade omständigheter. Peter Madsen nekar till brottet.